Hoj hoj vänner, det är jag igen, Runar. Den här gången är jag ute i Rö och fastnat för det här fantastiska trädet här. Ett naturminne såg jag på andra sidan. Jag ser det här varenda morgon när jag åker till gruvan här. Jag åker på bron som är där borta, den gamla eller bron som gick över järnvägen då till Stockholm. Jag ser skiftningarna på det här trädet när det börjar grönska och när det börjar tappa sina löv igen. Det är riktigt tjusigt. Jag tänkte försöka att följa det här trädet framöver här i vår och i sommar, ska vi se hur det ser ut de olika tiderna. Riktigt magnifikt där i alla fall. Tydligen Karina och Niklas har tydligen varit här. För det är inristat i ett stort hjärta på stammen här. Tjusigt är det. Jag fortsätter att knalla lite här ute för att se vad jag hittar på för någonting. För er som kommer ihåg Sparbankseken så ser ni vissa likheter med den här eken. Det här kanske är ursprunget till det. Vem vet? En liten bit därifrån jag var nyss. Den eken så finns det fyra ekar till. Det här är ett av dem och det är också naturminnesmärken. Här är den andra utav dem. De är riktigt bjässiga. Och rakt fram där så är den tredje. Och till vänster om den så står den fjärde gamla eken där. I naturminnesmärken allihopa. De är alltså tydligt. Nu står jag då vid banvallen här. Här gick då tåget emot Kårsta och Stockholm. Och åt det andra hållet så har vi då inpasseringen in emot Rö. Som kommer här borta. En liten bit under bron som ni skymtar kanske där borta. Här är ett skåp som säkerligen hade något med järnvägen att göra. Vad vet jag inte. Och vad är det för stolpe om inte en bit räls, såklart. En bit räls som är nedgjuten i den här plinten under där. Stabila grejer har stått ett tag. Tyvärr fick inte det här träskåpet sitta kvar, utan det är det någon som har hjälpt ner. Så här såg det då ut när tågen kom på väg in mot Rö under den här viadukten här där väg 280 går över. Den här bron är nybyggd och den är anpassad faktiskt för att det ska kunna fungera att köra tåg här under, så att den här fix färdig för det. Och det sägs att det skulle komma tåg till Rimbo igen här. Det blir väl spännande och bra. När det kommer så troligen så har jag gått i pension. Men det innebär ju bara att man kan vara med på första turen, eller hur? Och här har vi ett litet torp som har gjort sitt. Ser ut som är det i korsningen precis emot Lisinga här ifrån Stockholmsvägen sett. Så är det här lilla lilla torpet inrasat. Inte hållet. Det var väl tydligen ingången då. En liten färstu. Så har det rasat ner allting invändigt där. Ja, så går det.